här. Det är huvudsaken man trivs, va? När det är såna här tillställningar. Men det gäller att ställa upp. Det är din bil här. Va? Ja, kolla under här bara så du vet. Starta inte nu, vet du. Då smäller det här. Kan bli en jävla smäll det här. Men du då. Det blir ingen kvar av dig eller mig. Här är slutet. Men du, det här var aldrig slutat att jag sitter. Jävlar hur den handlar. Ja. Inte klok. Kan ni inte ställa er ni två ihop då bara så jag får bli? Nu lättar du bli med gossa. Jävla skitig i nävan. Här slutar jag törskan där länge. Hör du, bra vant det där ungarna va? Går du krypa in i den? Ja. Vi behöver göra det. Ja, det var bra det. Tack så mycket. Men det var han som tog 6 biljetter alldeles nyss. Ja. Ja, jag har inga förväntningar alls. Jag är bara här och njuta lite. Bra film. De är bäst. Den bästa filmen. Det var jättebra. Nej, han var bra. Han var bättre än ettan i alla fall. Skitbra. Skitkul. Helt kanon. Suveränt. Ja, den var jättebra. Lysande. Skitbra. Man är orolig när de gör en tvåa, men det fortsätter att vara lika bra, vet du. Så det är kanon.